Titta, pappa. Ja, vilken fin kantarell, hör du. Men gubbe lilla, när du tar upp kantarellen ska du inte göra det så där häftigt. När man ska vicka den lite fram och tillbaka så tar man upp den så där så den inte blir skadad. Ja, du Bengt Fortin, du som är svampexpert eller mykolog, vad säger du om det där rådet? Ja, det är alldeles riktigt. Man ska gå försiktigt fram i svampskogen. Hörrni pojkar, vi har verkligen haft tur idag. Men det är väl tack vare Bengts spårsinne för svamp. Om vi skulle känna Tore lite på pulsen. Jag kan ju inte lova dig några 10 000 kronor i pris, men det vore roligt att veta lite om din svampkunskap. Vad är det här till exempel? Ja, det här hör du. Det ska se. Jo, jag tror jag vågar satsa på blodriska. Vad säger den enväldige domaren? Ja, det är alldeles riktigt. Blodriskan är förresten en av våra läckaste steksvampar. Liksom kremlorna har den nötkärnartad konsistens, men den är inte torr, utan har morotsfärgad saft. Hur har du hittat den här jättesvampen alldeles själv? Ja, till och med utan mikroskop tror jag kan säga att det är nog en sopp. Att underverket är en sopp, det är något gott och väl, men det lär ju finnas ett otal soppar. Eller hur, domen? Jo, det gör det ju, men här kan vi minnas en regel. Att alla soppar med ring på foten är ätliga. Och så jag får nog ge en liten poäng för det där. Det här är en smörsopp. Och det ser man på det gula smöret. Smörsopp finns i stora mängder, både i barrskog och på ängder. Den kan lätta upp humöret. Tänk att vara mitt i smöret. Är det inte så du säger i ditt svampalfabet? Ja, det stämmer. Ja, då förklarar jag den här frågesporten avslutad. Ett pris ska du förstås ha, men det får du hemma i köket. Min herre, håll till godo. Jo, jag tackar. Det här är förresten inte så dumt pris. Jag kan nämligen inte tänka mig att förvandla svamp till något läckert ätbart utan ett sånt här paket. Det är inte utan jag förstår att smör spelar en viktig roll i svampsammanhang. Hörru, hur är det? Du konserverar väl svamp i smör? Jo, det är just vad man gör. Förr i världen gjorde man nog mera så att man saltade in eller torkade svampen. Men numera kokar man in i sitt spad, eller ännu hellre i smör, såvida man inte helt enkelt djupfryser den. Det blir ju bekvämare så när man ska använda den, förstår jag. Ja, just det. Men hur använder du den? Ja, det enklaste är väl att bryna svampen. Ner i pannan. Har du förvält dem då? Nej, det behöver man absolut inte göra med kantareller. Spadet som bildas får koka in. Förresten, spad från milda, säkra svampar är god buljong. Både att dricka som det är och till matlagning. Jag brukar höja smaken med lite finhackad lök. Lite mera smör behövs. Svampen får steka en bra stund på svag värme. I sista ögonblicket en näve hackad persilja för att understryka skogens doft och färg. Ja, jag vill lova att det här var behagligt för luktnerven. Ja, det är ju en underbar rätt i och för sig. Men tänk vilket härligt hjälpmedel att piffa upp andra rätter med. Ta en torskfilé till exempel. Så du menar att en torskfilé kan bli delikatess? Ja, se här. Ja, apropå delikatesser. Finns det egentligen någonting som värmer mer i kropp och själ en kulen höstdag än en rykande sopptrin? Att förvandla svampen till soppa fordrar inga märkvärdiga ingredienser. Svamp, grädde, ljus buljong, helst kokt på kallben och grönsaker, mjöl, citron, salt och fyra kryddor och smör. Först hackar vi svampen riktigt fint, eller rent av mal den genom en köttkvarn. Och så i en kastrull. Och några droppar citron för att inte svampen ska mörkna för mycket. I med buljong. Ja, det hela får koka upp. Och reds efter en stund med lite beurre, det vill säga sammanrört smör och mjöl, till simmig men inte allt för tjock konsistens.
Och när det här har kokat ungefär en halvtimme, då är det dags för lite grädde. Helst tjock. Och smaksättning med salt. Och gärna lite fyra kryddor. Och så till sist den sista finessen. En ordentlig klick kallt smör. Men herre, det var inte så särskilt originella svamprecept det här. Nej, det här får väl närmast betraktas som grundrecept. Originaliteten, det kan ju var och en lägga till själv. Har du inget eget recept? Ett annorlunda sätt att leka med svampen? Jo, jag har tänkt på en sak. Någonting som jag brukar kalla svampröra. Kan ätas som särskild rätt eller piffa upp kött, fågel eller fisk. Ja, det låter bra. Till verket då. Svamp spelar huvudrollen, förstås. Men får dela utrymmet med gul lök i tunna skivor, färsk paprika i strimlor, tomater skållade och skurna i bitar, persilja hackad, vitlöksklyfta, timjan, lagerblad, rivebröd, salt och peppar och så smör förstås. Men det här gick väl lite för fort för dig, va? Nej, jag vet inte det. Vad var det du sa nu igen? Lök, paprika, tomater, timjan, persilja, vitlök, lagerblad, rivebröd, salt och peppar. Men hörru du... Nej då. Jag glömde inte alls smöret. Det är ju självklart här. Sörre, rätt uppfattat. Då kan vi väl börja med tillagningen. Svampen är befriad från sitt spad. Det ska vi strax använda. Men först så fräser vi svampen i smör. Likaså löken. Paprikan. Och pressar i saften av en vitlöksklyfta. Och så får det här stå och fräsa sakta en ganska bra stund. Nå, spadet, när ska det ner? Jo, det kommer nu. Och så tomaterna. Och ett lagerblad. Så en tesked timjan. Röran får koka en stund. Och så smaksättning med salt. Och lite hackad persilja. Och när röran har kokat ihop så häller vi över den i en eldfast form. Slätar ut ytan. Och strör över ganska rikligt med rivebröd. Så några smörklickar överst. Så där. Och så in i ugnen. Och tas ut när den har fått en sån här läcker färg. Nu har jag fått svampen stekt och i form av soppa och svamprör. Som varmrätt och som garnityr. Gives det också en förrätt på repertoaren? Ja, jag skulle kunna visa dig en egen liten komposition som jag brukar roa mig med ibland. Det låter oroväckande, men jag är tacksam för alla tips. Ingredienserna. Några färska champinjoner. En klyfta vitlök. Persilja. En halv citron. Två brödskivor. Smör. Salt och peppar. Brödskivorna steker jag på ena sidan i smör. Champinjonerna, de skivar jag tunt. Och lägger över på det här sättet på brödet. Så tar jag smör, hackad persilja, citron, en vitlöksklyfta, salt, peppar och rör till smidig konsistens. Och smöret brer jag ganska rikligt ovanpå champinjonerna. Som får åka in i en varm ugn med övervärme. Och när smöret börjar brynas lite lätt ovanpå, då tar vi ut fatet ur ugnen. Ah, vilken magnifik doft. Får jag smaka? Ja, varsågod. Det
är faktiskt underbart gott. Det påminner om sniglar. Ja, det är just vad det gör. Men du slipper sniglarna. Inte nog med att det var roligt att plocka svampen. Det är så kul att tillaga den också. Och så är det så gott att äta. Och sen är den så billig. Det är den. Men man måste tillföra det all svamp saknar, nämligen fettämne. Och säkert är att smöret spelar en väsentlig roll för att locka fram svampens angenäma smak.